tänkte vi ha en liten haul. Halleluja. Haul. Vad var skitan eller? Ja, jag kan. Nej, jag kanske behöver vatten. Han är nog i vatten. Min minsta vovve, han fyllde 3 igår. Så här. Det är lite paket i hand och sen lite grejer till båda hundarna och ja. Vi öppnar. Det är inget samarbete, men vi har första paketet här är från Tiny Buddy. Vi ska ha priser här med som vanligt. Ja, priser. Och priser. Priser och sånt. Det tycker jag ska få. Få äran. Du får äran, jag fick äran. Hon fick äran. One, it's only to leave. Nej, så då. Öppna i väskan. So excited. Ja, det första vi får upp här är en väska. Och nu blir det passet, passet som öppnar. Jag försöker göra snabbt, det kan inte bli snabbt. Det var inte ett sånt tyg, jag tänkte mig, men... Ja, men den är nog mysig för han. Nej, får vi till det lite. Wow. Här har vi väska. Nemo kan vara. Hej. Och så skulle det vara koppen här. Och så är här ett fack här ute. Ja. Hur ska ni sånt gåvarvar nu? Nu är det till dig, lille kompis. Sen öppnar man upp. Kan han sitta där? Och så är det en liten sån som man kan sätta koppel. Ja, som man kan sätta fast så att han inte hoppar ut. För att vill prova den. Det är en öppning. Ja, vi kan ju visa sen när han är i den faktiskt. Prova ner mot väskan första gången. Lite halvläskigt kanske. Men han gillar ju bara sin väska, den andra väskan. Ja, vad tycker du om den, Nemo? Får den godkänt? Får den godkänt? Va? Är väskan godkänd? Nalle på vildrögn. Jag var jätteglad. Yay! Ja, men det var ju bra. Ja. Och sen då menar jag att när han är där i så ska han ha koppel på sig, eller halsband och så ja, sitta fast alltså, i denna. Ja, så om man är iväg någonstans sådär. Oj! Oj! Kan du prova den? Den är inte riktigt nallevänlig. Jo. Aww. Hur kan det ju åka ju? Nej, jag brukar aldrig ha en nalleväska. Det är mest Nemo. Han tycker... Han kan tycka det är nice. Nalle... Inte så mycket. Nemo är mer än nalle... Nemo är mer en väskhund. Ja. Alltså just när man är iväg och sånt så tycker han om att ha ett litet... Han känner sig trygg. Mm. Han tycker om att ha ett litet kryp in. Ja. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Next! Next! Har vi tugg dental. Så detta sticks helt enkelt bra. Den här. Taggar. Här har vi en, vad heter det? Running belt. Står på engelska, men jag har något joggingbälte. Här man får en liten vattenflaska till. Är det till dig eller till hundarna? Jag ska ha den på mig. Ja, men jag menar flaskan. Det kan ju vara så mycket som. Jag blir törstig hund, jag blir törstig här. Delar. Nej. Det är skönt, man slipper bära flaskor. Ja, det är jättebra. Och sen så här sådana här små öglas så ska man... Nej, det är nog dessa. Så man ska sätta fast hunden där i alla fall. Så hands free liksom. Hunden? Bara en? Nej, en damme. Nej, det är dessa man sätter här i, för det var inte 2 hundar. Man sätter dem. Alltså, man ser inte så bra. Sätter dem i de här hakarna. Så kan man gå med dem utan att hålla. Hålla på och hålla grejer. Och sen så är det lite fack och lite sånt. Ja, jag tror det blir jättebra. Faktiskt. Ja. Jag ser fram emot att du ska testa det. Ja. Och där kan man dra ut bajspåsar. Ja. Bajspåsar är om man vill ha hörlurar. Kan man ju också stoppa igenom. Ja, kan man ju göra. Så det är, jo, men det är till både. Alltså man kan gå också. Det stämmer. Du får prova detta med sen nu. Vi får visa det också sen då.
Och det andas med. Det är bra material. Mm. Ja, men jag tror det är bra skit. Ja, vi får testa den också. Mm. Så klart ska ni få se det. Jag ska fast den då. Testar vi det där bältet. Kör man nog som är törstig. Ja, men det här tror jag är jättenice. Ja. Och sen kan jag ju sätta nallor på andra sidan. Mm. Ja, men det här känns... Känns bra. Ja. Bra köp. Ja, nej, jag är nöjd. Mm. Mm. Nu ska vi inte ha sådana. Fler sådana här typ dental... Ja, jo. Dental sticks. Tänderna. Ja, de här var lite små och gulliga. Sen... Den är jag excited på mig. Har vi en aktiverings... Ska få använda hjärnan lite och leta upp sin... Det kan man kan lägga i vanligt foder så att de får... Ja. Skulle du vänta att man gör mat ju? Vi kan prova med något annat ändå så att ni får se det. Ni har inte ätit upp sin mat. Nej. Så vill du prova den? Ja, han vill prova den. Ja, så ge mig den. Ja. Ge mig den. Så ska vi se om de klirar ut det. Så kan det ta lite längre för dem. Och detta är level 1. Det finns ju olika levlar. De kan vara underfull med detta direkt. Jag vet, vi får se. Prova det med. Ni får se. Vi får se. Vi provar den här aktiverings... Mm. Ja, det var inga problem med den. Men det tar ju lite längre tid för han att äta i alla fall. Eller? Jag fick inte upp den. Ja. Mm. Bra var den. Jag fick med det. Den är den. Titta där. Den är lång. Titta. Nej. Hallå. Då hade du ett från Arkansas. Arkansas. Inte heller något samarbete. Ingenting av det vi visar idag är samarbete. Jag beställde ju egentligen. Det var en sån här mjuk fotboll från Tiny Body. Men sen skickade de till mig och sa att den fanns. Så det var synd, för då skulle det varit en present till Nemo. Men här ska det vara en liten leksak till Nemo. Den här tycker han är jätterolig. Där. Oj, den såg inte så stor ut. På bilden. Men den var ju rätt stor. Jag trodde den var lite gullig. Men ja, den då? Jag tror det var, ja. Men han ska få den. Men den är rätt guld. Det är Arne Alligator ju. Arne Alligator. Den är bara mjuk. Den var ju... Nallan brukar vara mer intresserad av Nemos leksak än vad Nemo är. Men den var ju guld. Vill ha den. Ja, men vi får ju... Ska vi inte få filma den med när de får då? Den här är helt galen här. Men ge mig den andra. Vad har den andra kameran då? Vad ful. Nej. Det är din. Är det din? Är det Arne Alligator? Ja, då svarsen. Vad är det fan? Läskig. Okej. Sen ska jag bara bli lite duktigare med att ta hand om deras tänder, tänkte jag. Så här har vi kit med tandborste och tandkräm. Ser man? Mm. Oj, jag visar dem till mig lite. Jag vet inte om ni ser. Ser de? Mm. Ja, det är en sån tandborste som ska ta både fram och bak. Alltså så samtidigt. Ah, och så skulle den vara lite mindre typ så här till valptänder och sånt. Och chihuahua har ju väldigt små munnar så jag tänkte... Ja, smart. Varför inte testa? Som vill jag ha. Vad skönt att borsta båda samtidigt. Det var lite så. Skitbra uppfinning ju. Ska vi prova? Kul. Sen... What? Ja. Vet du inte vad du har beställt? Vad är det för den? Jag fick den köpet. Ja, det ska... Den ska ta väck plack och bakterier.
Och hjälper mot dålig andedräkt. Var den till dig? Nej, jag skojar. Jag trodde det var någon gel jag hade. Mm. Det här var ju något annat. Vad ska man göra? Ska man hälla den i munnen? Jag vet inte. Ska man dricka den eller? Hälla den del vatten. Nej, då ska man ska ha detta deras vattenskål. Mm. Och sen så, ja, man ska hälla det i deras vattenskål så ska det hjälpa mot plack och bakterier. Det blir ändå smart. Ja, men det här kan ju vara spännande. Lukta på den. Det här är väl en effekt. Inte vad jag tror att de är tog. Ni alla är nyfiken. Lukta. Jag vet inte. Lukta inte så mycket. Det här är lite flor. Ja, men lite. Det då. Fresh. Ja, men ja, vi får väl prova det och se vad de tycker om det. Ses vi snart igen.